Hej Lia, Diana. Här är vi lyxlunch. Tillredd av stjärnkockarna. Ja. Här har vi den andra här, stjärnkock. Ja, jag skulle kalla henne första stjärnkock. Det där är ingen stjärnkock. Jag tar den! Åh nej, teknik på. Oh my god. Vänd dig om. Ta hårt. Vi bollar. Vänta, hon kommer dit. Använd fingrarna och få fart på den igen. Så ja. Nu är lite kantigt men det kommer. Det är Hej. Apen finns alltså också med mitt inlopp. Nej, det finns inte alls. Inrisat gräs. Mönster. Så ja. Svadiset. Och tå, med händerna i marken, upp och sen upp. Vi börjar man på hälarna? 10 stycken. Hallå, börjar man på tå? Nej, du börjar på platta fötter. Och så ner på hälarna. Och så håller du kvar armarna. Och går ner på tå. Och så ner på tå. Jag vet inte. Så. Och så upp med benet. Två. Nej, vi kör. Ja, så kan vi göra. Precis. Och så in. Bra. 10 på varje. Lasse är det. Hej. Coach som tränar. Bella! Ja, men nu var vi alla. Ja. Vilken är din favoritidrott? Basket. Jag återkommer med en siffra på framförandet. Ja, men vi tar det sen. Ja, just det. Men väldigt duktig på musik och sång, måste jag säga. Carina. Ja, jag håller med. Fantastiskt framförande, säker i sin sång.
trygg, proffsig, lite svaga dansare. Vi äger bästa dansarna. Sketchteater! Teater! Teater! Ha ha ha.